Simon Thern, dryga månaden har passerat sedan du landade i Göteborg. Hur har första tiden varit? Nej, men det har varit bra. Jag blev ju inkastad i det ganska direkt. Jag gjorde väl egentligen bara 2-3 pass innan Sundsvall, sen fick jag ett inhopp. Och sen så har jag ju startat matcherna efter Norrköping först och sen så har det bara flyttat på. Så att det som jag var lite orolig för var väl kanske det kroppsliga, men det har jag klarat bra. Jag har inte haft några skavanker eller några direkta farhågor som gör att man känner sig lite sliten eller så, utan det har flyttat på ganska bra och kommit i bättre och bättre form, tycker jag. Härligt. Sista träningsmatchen imorgon innan allvaret drar igång på riktigt. Hur mycket längtar du till allsvensk premiär? Ja, men det är klart att nu har ju inte jag kanske varit igång lika länge som de andra sett i så. Min försäsong har ju varit lite kortare än de andra killarnas, men det är klart att när det blir tävling på riktigt så är det något annat. Svenska cupen i alla ära, men på något sätt så är det. Det blir inte riktigt allvar förrän det börjar bli lite varmare i luften och man känner. Det är ju även kroppsligt också och liksom bollarna blir lite mer. Nu får man lite mer klipp i dem när man skjuter och det känns ju som att när våren börjar komma så ska allsvenskan dra igång, så att det ska bli kul. Morgondagens motstånd är inte helt obekant för dig. Vad betyder just det att möta IFK Värnamo och ha pappa på motståndarsidan? Ja, det är ju faktiskt inte första gången, vilket är egentligen lite märkligt, för han har ju inte, sen vi gick upp 2010 i Superettan, så har han ju inte haft något seniorlag, men 2019 så hoppar han ju tillbaka nu i Värnamo och då fick vi dem i kuppen med Norrköping direkt, så det här är faktiskt andra gången jag möter honom på 2 år, så att det är såklart det är ju extra roligt. Man känner ju vissa av dem, men det är ju ganska mycket nytt. Det är ju i princip bara en spelare kvar sen jag var där och som jag känner sen tidigare. Så att det är mycket nytt som kommer in, men fassan är ju alltid fassan. Så det blir kul att få knäppa han på näsan. Du har ju ganska god koll ändå på IFK Värnamo, måste man ändå få säga. Vad behöver vi göra för att vinna mot dem imorgon? Det är klart att de kommer ju som lik Landskrona vi mötte tidigare. De är nykomling i Superettan, så kvalitetsmässigt så är vi ju en bra nivå klart högre än vad de har. Och det måste man ju visa också såklart, och det handlar ju egentligen om det mesta. Det är väl inget specifikt sådär, men de försöker ju bygga spel och som många andra lag försöker ha någonting eget. Nu har de väl haft det lite tufft på forwardsidan när de har haft lite skador och annat, så de har väl ingen riktig nummer 9. De spelar 4-3 som många andra och har ju lite influenser från ett ball possession lag liksom som ska försöka driva spelet. Men jag tror att imorgon så är väl förhoppningen att de inte kommer få göra det så mycket.